Välkomna upptäckare och omniplanetariska resenärer till den kristalliska juvelen Petropia, hemvist för diamantskallens petrosapianska folk. Det är svårt att föreställa sig att en kristall som ser så ömtålig ut kan vara hårdare än stål. Petrosapianerna har skapat ett kungarike av skönhet på planetens yta. Medan deras avlägsna släktingar, subsapianerna, slet långt in i planetens subskikt. Länge ledde subsapianerna sitt spartanska och krigshärjade liv utan att veta något om världen ovanför. Nu är de redo att bryta sig ut från underjorden och kräva sin rätt. De båda lägren, hur lika de än verkar vara, ställs nu mot varandra i en strid utan att förstå att de bara är brickor i ett mycket större spel. En tredje aktör lever ännu längre ner i underjorden. Antrosapianerna väntar tålmodigt på det rätta tillfället att slå till och sno åt sig allt från sina avlägsna släktingar. Ja, läskigt va? Men vi får återkomma till Petropias öde en annan gång. Nu, vidare! Klicka på prenumerera-knappen så att du aldrig missar en Cartoon Network-video.